Tillgänglighetsdirektivet. Importörers och distributörers skyldigheter. En film från Post- och telestyrelsen. Tillgänglighetsdirektivet ställer vissa krav på distributörer och importörer av produkter som omfattas av direktivet. Till exempel utrustning för elektronisk kommunikation. Här har vi sorterat kraven under tre rubriker. Skillnaden mellan importör och distributör. Gemensamma krav och sen särskilda krav på importörer. Om andra än tillverkaren säljer produkten på EU-marknaden, då räknas de som distributörer. Förutom om produkten kommer från ett land utanför EU, då är de istället importörer. Gemensamma krav för både importörer och distributörer, de delar vi in i tre delar. Krav för att få sälja produkten, krav när varumärke eller produkt ändras och krav när brister upptäcks. För att få säljas inom EU så måste produkter som omfattas av lagen uppfylla tillgänglighetskraven. Både importörer och distributörer har ett ansvar att kontrollera att kraven för tillverkare är uppfyllda. Bland annat se till att produkten har en korrekt CE-märkning. Om kraven inte uppfylls, då måste de meddela Post- och telestyrelsen det och de måste se till att tillverkaren också får veta det. De måste också säkerställa att kraven fortfarande är uppfyllda efter lagring eller transport av produkten. Den som säljer produkten under eget varumärke eller som i efterhand ändrar på produkten på ett sätt som kan påverka tillgänglighetskraven, den övertar själv ansvaret för tillverkarens skyldigheter. En importör eller distributör som får veta att produkten inte uppfyller kraven måste meddela marknadskontrollmyndigheter det här. I Sverige är det Post- och telestyrelsen, PTS, och de måste samarbeta med myndigheterna och se till att brister åtgärdas eller dra tillbaka produkten. De ska också föra register över produkter med brister och klagomål som har kommit in som handlar om tillgänglighetskraven. Importörer ska dessutom lägga till sina egna kontaktuppgifter utöver tillverkarens och information om användning av produkten, bruksanvisning och säkerhetsföreskrifter till exempel, på ett språk som användaren kan förväntas förstå. Läs mer på digin.nu/tillgänglighetsdirektivet.